Vänster 5, 50. Höger 5 minus till vänster 5, 40. Vänster 4 plus till höger 4. Till vänster 5 minus över långt krön. Till vänster 3 plus över krön i höger 4. 40. Vänster 4 minus 40. Höger 3 plus 40. Vänster 3 minus över litet krön 50. Vänster 4 plus till höger 5. 30. Vänster 4 40. Höger 4 plus öppna över litet krön till höger 5. 40. Vänster 3 över krön 40. Varning vänster 6 upp till osynlig höger 2 minus över krön. Håll in 50. Vänster 3 minus 50. Vänster 3 plus 30. Höger 2 till vänster 4 minus. Till höger 2 plus 30. Vänster 5 plus i höger 5 40. Vänster 5 30. Höger 3 plus över litet krön 50. Höger 5 över krön 60. Varning krön till vänster 2 minus i vägskäl 40. Vänster 3 minus i höger 3 minus över krön 40. Vänster 5 minus över krön 60. Höger 4 till vänster 4 minus över krön 60. Vänster 5 40. Varning höger 2 plus över krön nyper minus till vänster 6 över krön 40. Kort höger 2 minus till vänster 2 plus halvlång 30. Vänster 4 minus över litet krön 40. Höger 5 minus över krön till höger 4 minus 30. Höger 4 till vänster 4 minus 50. Höger 6 trångt vid hus 60. Vänster 4 plus över litet krön till varning höger 4 minus över krön 30. Höger 1 i vägskäl 50. Vänster 3 plus över krön till höger 5 minus över krön 60. Varning krön i höger 2 minus trångt ner till höger 3 minus till höger 2 30. Vänster 4 minus 30. Vänster 3 plus över krön 80. Varning osynna, öppen höger 1, sten inne trångt till vänster 4, halvlång över krön, öppna. Upp till öppna vänster 1 i vägskäl. Krön till vänster 2, öppnar över krön i höger 5 plus 80. Höger 2 plus över krön till vänster 3, 30. Varning vänster 2 över krön, håll in, 60. Höger 2 halvlång öppna 40. Höger 5 plus över litet krön till vänster 3 halvlång nyper 2. Till höger 3 minus i vänster 3 minus. Till höger 3 plus till vänster 5 plus över litet krön. Till höger 5 minus till vänster 3 minus 30. Höger 2 plus halvlång sten inne 30. Vänster 2 sten inne till höger 2 plus över krön. Ner till vänster 2 plus öppnar upp nyper 3 minus. Till vänster 4 minus. Till höger 2 plus halvlång 30. Höger 2 minus sten inne. Höger 5 minus till vänster 4 minus litet krön 30. Höger 2 till vänster 2 40. Vänster 3 plus 100. Varning höger 2 minus sten inne. Mål, här varnar de för stenen 60.